Good fucking morning people. Good fucking morning. Det är show day. Låter som att jag ska tävla. Det känns som att jag ska tävla i en jävla bodybuilding. Klockan är 10:48. Det är fredag den 31 maj. Idag har jag dietat i 10 veckor och ni ska få se resultatet. Fuck vad nice det ska bli. Kommer gå in. Jag har fan inte käkat någonting på, det var väl typ någon gång typ 12 i natt. Däremot vatten har jag inte druckit någonting typ på snart 24 timmar och det är för att man ska torka ut huden. Alltså grejen är så här, lite de här förberedelserna och grejer jag snackar om här nu. Det gör man ju oftast liksom när man ska tävla i bodybuilding och ställa sig på scen. Så jag ringde Linus Kalén, frågade om lite tips och tricks och så vidare. Och det var allt ifrån att ja, men börja carbloada, käka kolhydrater, för jag har knappt käkat kolhydrater de senaste 3 veckorna. Dricka 6-8 liter vatten om dagen. Hur var det då typ? Vad var det typ 5 dagar i rad typ? Som vi skulle dricka precis 6-8 liter vatten. Ja, exakt. Och då, salta maten också, otroligt mycket. Alltså då mår man mest lite illamående från allt vatten som man drack ju. Musklerna består ju av vatten, så man vill liksom fylla musklerna, hela kroppen med vatten. Sen vill du torka ut kroppen och där vill du ju trycka in med carbs, så att kolhydraterna poppar liksom. Du vill liksom få bort det vattnet som egentligen sitter mellan fettet, eller mellan huden och musklerna kan man säga. Det viscerala vattnet så att du bara har kvar vattnet i musklerna. Fy fan vad törstig jag är. Det är det. Och grejen är så här. Det här jag tror det är, jag är min toppform nu. Jag har aldrig varit så här bra. Jag tror också det är kingen. Alltså det är, och man har tränat i 9 år. Man har gjort många dieter och många har blivit bra, många har blivit dåliga. Jag har fått så jävla mycket under alla åren. Eller senaste 3-4 åren i alla fall. Har jag fått en jäkla massa roid claims. Folk säger att jag inte är ren, naturlig, och jag, du vet, har ju sagt mitt liksom, men det spelar ingen roll vad man säger. Det kommer alltid finnas folk som tror att man inte är ren. Jag är ren, jag har aldrig tagit någonting, men jag vet, eller jag kan ändå fatta att folk kanske inte tror det, men jag undrar vad folk kommer skriva efter idag. När man gör det så pass seriöst, jag har droppat liksom 10 kilo, du vet, saltat och druckit vatten och torkat ut nu, carbloadat, pumpar upp sig på gymmet med PVO, ställer sig i sal B, sinnessjuk lightning. Alltså man ser ju fucking sjuk ut här inne. Du är ju mer än i tävlingsform nu kan man ju säga. Kalén sa det till mig, han bara, tänk dig som det är nu. Hade du tävlat på riktigt egentligen så är det 4 veckor till sådär. Ja. Jag bara, bro, är det aldrig pallat alltså. Mm. Så idag ska ni få följa med på hur allt det här kommer gå till. Och sen ska vi undra oss lite, Adrian. Du är också deppad. Jävligt bra, ja. Jag har också kört typ 12 veckors diet. Jag körde igång lite tidigare än Samuel för att jag var lite rundare av magen här. Käkade mycket pizza och skit innan. Jag hoppas på att chocka mig själv idag. Det gör jag. Jag tror jag är min bästa form. Jag tror det. Jag är taggad. Jag har typ sovit med kläder på för att inte se formen. Inte avslöja. Jag tänker mig själv bara. Okej, så det vi gör nu då, det är egentligen frukost. Sen, alltså nu är det bara egentligen käka kolhydrater. Vi ska då dricka Maxi snart och köpa lite frostis. Kalén sa det, frostisflingor är skitbra. Kolhydrater och socker, innan, alltså en timme innan passet. Alltså är det, oj. Det ska bli kul, det är bra. Det blir en liten annorlunda video, men jag tror ändå det blir kul. För vi ska äta massa mat sen, som jag sa, vi ska unna oss. Ni kommer då få en chock vad vi kommer göra. Jag är lite nervös över det där, vad vi ska göra. Om jag ska vara ärlig. Här har vi frukosten. Vi kör en fåfil blåbär proteingrat. Då har vi 21 gram protein, det vet vi. Vi får 31 gram kolhydrater av den, det är jävligt bra. Det är schysst. Sen har vi en proteinbar också, vi kör bärbrus 9 här. Ja, 20 gram protein, 17 gram carbs också. Det blir typ 50 gram carbs av det här. Godkänt. Jag skulle säga, alltså vi behöver ju carb upp mer inför passet. Gud ja. Men det ska vi lösa. Det är en bra början där. Mm. Jag har inte käkat så här kolhydrater på typ 3 veckor. Alltså det är så sinnessjukt gott. Mm. 17 mars var senaste gången jag käkade kolhydrater. Passar mig ner, förlåt. Vi ska spela i oss det här. Tanken att vi ska gymma 14.00. Det är om 3 timmar av det. Ja, det är det. Vad ska vi göra fram tills dess? Vi ska ju shoppa lite och... Exakt, vi käkar det här. Jag tycker vi käkar varje timme nu. Får du med nu? Ja. Mm. Det har gått en timme nu. Vi har inte gjort så mycket egentligen. Det har blivit dags för det andra målet. Jag tänker att jag äter en gång i timmen nu. Klockan är 11:46. Så jag gjorde matlåda igår som jag tog med mig. Nu ska jag det. Tillsammans med lite tomato sauce. Köttfärs, ris och lök. Det här är typ det jag har ätit. Nästan hela defen. Minus riset. Efter den här måltiden ska vi då dricka Maxi. För vi ska då köpa Frostis.
flingorna. Så det blir nice. Och det ska ta en timme innan gymmet. Sen ska vi ta en stim-free PVO. Då är det ju väldigt nice att jag har min egna PVO. Vet som PVO. Det är ju då reklam, tyngre reklam. Jag gjorde den här tillsammans med Tyngre. Finns att köpa på tyngre.se. Jag tror koden VETFO ska funka as we speak och ger 15% rabatt. Så ni kan ju testa. Så det är så ett clear way också med smaka päron. Sen har vi proteinpulver, vassle, kasin också, blåbärsmak. Men alltså, fan vad vi har kört den här PVO mycket nu. Alltså, vi har typ ingenting kvar. Jag är inne på typ 3D burken. Mycket PVO har varit under defen. Man dippar ju med energi och det är jävligt nice med det här. Det här är koffeinfri precis som det hänger med. Och det är jävligt nice man kör. Ja men sena pass och vill kunna somna sen på kvällen och man vill kunna dricka en kaffe och nocco tidigare på dagen. Ska man ta PVO med koffein sen det blir så jävla mycket. Plus att vi vill inte dricka koffein nu för att, vad är det, vad är det koffeinet gör nu Adrian? Varför vill vi inte ha koffein? Så att det kan leda någonting om att det binder vätska. Det binder eller binder vätska. Antingen det binder vätska eller att det torkar eller att det är så här man blir törstig av det. Alltså, men ni hör ju, vi är inga proffs. Vi är inga utbildade PTs eller kostrådgivare ingenting. Ni ska inte lyssna på oss. Kalén vet. Sen kör vi den klassiska tomatsåsen. Jag kan säga nu, det är Sahara i käften alltså. Måltid nummer två. Mm. Många tycker jag borde testa och tävla. Jag vet inte. Som jag sa tidigare, jag tror vi filmade det. Som jag, alltså jag känner mig liksom king nu. Jag bara, det är tävlingsform det här. Och Karin bara, ja men skulle du tävla på riktigt, då är det 4 veckor till från där du nu. Det är jävligt mycket tid man behöver lägga ner. Mycket av ens vardag blir ju liksom på ett sätt förstörd. Och man blir väldigt, man blir ganska låst till vad man kan göra och grejer. Begränsad var rätt ord, tack så mycket för det. Man blir väldigt begränsad av att typ göra det här. Det är svinkul att göra det här. För många undrar varför jag gör det här. Jag säger som alltid, jag tycker det är så jävla kul att kunna visa dels mig själv och även er. Vad kan jag göra på 10 veckor? Hur mycket kan jag förändras? Jag har gått ner 10 kilo av det. Jag vägde mig på 87 kilo i morse med kläder och telefon och grejer. Jag vägde 96 när jag började. Så jag skulle vilja säga typ skrattat i kallingar, typ 86 då. Men... ja, mellan 9 och 10 kilo har jag gått ner på 10 veckor. En vecka in i defen, så jag var borta 3 dagar med Benjamin och käkade hamburgare varje dag. För vi gjorde den här videon där vi testade topp 10 bästa burgarna i Sverige. Jag körde roadtrip-duellen, då var det Donken och Chop Chop allt möjligt när vi bilade upp till Åre på vägen dit och tillbaka. Så där var det 2 fuskdagar. När jag var i Prag med Linus och filmade Bill vs. Billy resa, borta 2 dagar. Då käkade jag skit typ 3 dagar där. Det har varit lite cheat days, men det är därför jag har kört så lång def nu. 10 veckor, jag har räknat in att det kommer komma sådana dagar. Det är jävligt kul när man lägger ner tid och energi och ser en förändring på sig själv. Det är jävligt nice. Bara ansiktet liksom slimma till sig, magen, alla veinsen, allting. Det är jävligt kul. Förra året så försökte jag göra en bra def. Det blev en skitdålig def. Jag ska väl säga det. Den blev så dålig så att jag visade liksom inte ens. Men det var ju mycket liksom, det var mitt under flytten när jag flyttade. Och det var mycket videos och grejer som filmades där det innebar liksom alkohol och mat. Men i år har jag tycker fan jag har hållit det bra. Sen hoppas jag att jag verkligen kan inspirera folk till att göra samma sak. Det sista jag vill är att någon ska få någon typ av ätstörning eller något sånt där på grund av mig. Absolut inte. Jag vet att jag har varit väldigt petig med liksom att lägga upp så här att jag räknar kalorier och proteintag och allt vad det är. Och det där kan, för vissa klarar av det här, eller många klarar av det här, och många tycker det är kul att bara räkna och se vad man får i sig. Och ja, men man lär sig liksom om kost på vägen. Medan för många, eller för några, så kan det vara väldigt ohälsosamt, för det kan förstöra för dem. Det sista jag vill, det är att någon ska få något typ av ätstörning. Det vill jag verkligen inte. Bara vill hitta balansen. Balance is key, som man brukar säga. Och jag menar, jag gör det här under en tillfällighet i 10 veckor. Sen går jag tillbaka lite mer till det vanliga, så jag inte ska käka hamburgare varje dag. Men jag höll upp på story precis innan och sa liksom att idag är show day. Nu är klara 10 veckor. Let's fucking go. Jag kommer visa resultatet sen. Och det är så många som har skrivit liksom att fan, jag har joinat dig på den här resan. Jag har gått ner 8 kilo, jag har gått ner 5 kilo. Jag började göra den här rätten som du skrev. Riktigt nice, asgott. Det har fått mig att gå ner så här mycket. Och du säger, jag tänker inte på när jag lägger upp de här grejerna. Det är faktiskt på riktigt inspirerar folk. Och får folk till att vilja göra samma sak. Alltså det är många som tackar mig för att jag visar det här. Och det är liksom, det är inte ens tanken från början. Det är bara att bli på vägen. Men det är så jävla kul. Tack till alla som tittar och alla som följer. Genuint alltså. Det är riktigt jävla roligt. Vi gör ju otroligt mycket random grejer på kanalen. Träning är ju bara en liten del av allt. Men det är någonting med när folk skriver liksom att fan, du fick mig börja träna. Du fick mig att gå ner 20 kilo, 30 kilo, 40 kilo. Du fick mig att gå upp 10 kilo. Du fick mig att börja träna. Du fick mig att börja äta bättre liksom. Det är, ja, men det är på riktigt. Det är jävligt kul att ha det. Det ska ni verkligen veta. Vi är på väg och ska handla nu. Frosties. Ska vara något annat också. Mjölk va? Ja, salt.
just pink, det. Pink Himalayan-salt. Himalaya-saltet. Himalaya-saltet, mjölk, jag har en checklist här. Alltså, vi ska ju tillbaka till Ica Maxi sen och köpa snuskmat. Det kommer du få se sen. Men det tar vi då. Det blir nice. Fan, det känns som att vara utomlands alltså. Det är så jävla varmt alltså. Himalaya. Jag har den. Alltså, vi behöver lite deg alltså. Ja, faktiskt. Vi behöver nog lite vätska, lite energi. Ja. Men det är bra. Vi drar till flingorna nu. Där är... Här är vi. Åh, jävlar. På med en skiva. Åh, jävlar. Vi kan vinna en babybiljetter. Det är bara socker. Kolhydrater. Det blir frostigt så. Varsin sån här då? Nej, men inte varsin. Det här är maxi för fan. Skoja. Alltså, det här är för 20 skålar står det. Men egentligen är, alltså, även om de säger 20 där och vi inte är på en sån här grej som oss, så det är max 10 skålar alltså. Hur är de här då? Åh, fy fan. De är ju goda, men... Fettiga, det är mjölk. Puddar typ. 2,7 gram fett. Ja, det skiter vi. Vi tar det här nu. Nu drar vi till kontoret och äter lite frosties. Köpte lite Powerade också, så var lite elektrolyt under passet och sådär. Vi gör det här för seriöst nu. Jag vet. Jag känner det. Men det är bra att testa, det... fast vet vi inte. Nej, exakt. Men det är också så här, tänk så ser det dåligt ut nu. Ja. Tänk kommer folk tror bara, okej, okay, det kommer se fucking insane. Så bara, okej, okay, det var inte värsta alltså. Jag är rädd att det ska bli så. From me to you, det kommer inte se dåligt ut. From you to me. Nej, det kommer inte se dåligt ut. Exakt. Det är lugnt. Det är det. Vi drar och käkar fucking frosties. Frosties, Per. Kör man flingor först och mjölk sen. Ska du bara köra rå? Jo, jag vet, men när vi var små, vi kör alltid mjölk först, eller hur? Mm. Det vet jag, det får man skit för. Hur mycket frosties, jag vet inte. Desto mer, desto bättre, eller? Sådär, kör vi bara lite grann. Ska inte bli för torrt. Torrt. Ja, den står redo här. Fan vad gott det ser ut. Vi sitter här och kollar på Vegas-videon. Alltså jävlar vad TP det där var. Den nådde 400 000 subs. Vi var i Las Vegas och det var så jävla kul alltså. Väcker lite gamla minnen. Okej då, kör vi. Det var bra gott. Jävla socker. Bam hade älskat det här. Bam gillar socker. Om en timme är dags. Då är det gymmet, då är det pump. Mm. King shit. Det var bra. All right, ska njuta. Hämta flingpaketet sen, jag behöver mer. Och ta med mjölken. Salt och PVO. Nu är det dags. Har du med mig här va? Ja, ja, helt klart. Det här kommer inte att smaka mumma. Det vet Nej. Du. Har du gjort det här innan, sa han? Det är lite salt och PVO också. Ja, ja, det får tänka på. Det är lagom. Och skvätt liksom. Och varför vi gör det här? Ja, bättre pump. Bättre pump. The pump matters. It does. En och en halv typ. Ja. Alltså jag har ont i huvudet nu. Och det jag tror det beror på koffeinet. Koffein och lite så här halvt vätskebrist för det. Att du inte kunna... Plus tror jag att kroppen får då en chock av bara de här grejerna som kommer samman. Alltså, fattar du? Vi vill gärna se när du dricker den alltså. För cheers. Att det här är inte king. Oh fuck me! Lätt. Du drar oss till gymmet. Du drar oss gymmet! Let's go! Let's fucking go! The comic King Kong. The problem here is I'm eating too much burger. Nu kör inte så tungt, det var fullt. Nej men jag... Adrian, det här hänger bra. Alltså mitt huvud, alltså jag håller på att spränga. Nej, det är så pulserat va? Ja, det pulserar. Nej, det gör, alltså det är fucking ont. Speciellt när jag undersett. Är det värt att då köpa Nocco? Hoppas på att den hjälper. Ja. Kommer den göra det? Alltså koffein kommer inte att sabba nu, så det kommer inte. Nej, jag tror inte. Köp en Nocco, fyll på lite, känna efter. Ruba. Ja, det har du förtjänat. Give me that one. Nej, alltså ni förstår inte hur ont i huvudet jag har. Alltså, det kan bara... Mig, men... Jag är inte that guy som går ut och har huvudvärk, men
Alltså fucking hell nu. Nu är det läskigt alltså. Koffein ändå. Du fucking huvudvärk jag har. Jag har haft det i 2 timmar och sen nu när jag kör här, alltså min käft, mitt huvud ska springa. Nej alltså, fuck vad ont det gör. Them good vibes, yeah, and you might get it back. Manifest anything, oh look at that. No cap, no snap back, it's a new era. Got that balance like a Libra. Never been a diva, never wanna look back either. Focus on the future, focus on the ether. Focus on the good time, lyrical. Complex like a spider's web deeper. Jump on the decks that might will get eat up. Strong flows are making my weaker. Mash up the set, then go pop my feet up. Complex like a spider's web deeper. Jump on the decks that might will get eat up. Strong flows are making my weaker. Mash up the set, then go pop my. Veckorna. Tycker du att Daffen är godkänd eller? Den är rätt godkänd skulle jag säga. Du tycker det? Alltså jag tror jag är i prime form. Jag har aldrig vägt typ alltså nu 87 och varit typ så här rippad. Jag tycker du ser mer lin ut än vad du gjorde liksom förra året till exempel. Förut var en skitdålig Daff. Men jag ska vara ärlig, alltså huvudvärken nu där passet. Nej, no cap alltså. Nu börjar jag släppa. Och sen, jag vet inte fan, det var inte den pumpen jag ville ha. Men okej, okay, idag ska jag till Göteborg ikväll. Imorgon ska jag kraka, det är dagsfest och grejer. Söndag ska jag käka hamburgare hela dagen. Måndag, mackor hela dagen. Tisdag ska jag göra en timmes kalorichallenge mot JLC. Du kommer gå upp 10 kilo. Ja, absolut. När jag kommer tillbaka hit, då kommer jag vara på 96 igen. Nu drar vi till Ica Maxi och köper lite gott. Följ med. Vi byggde upp lite schema alla gånger vi har gått så här promenader och gått på löpbandet och bara okej, vad ska vi käka den 31 maj? Vi bara rostbröd, skagenröra, pizza, glass, kakor. Jag börjar fan bli lite hungrig. Jag är inte hungrig alls. Alltså egentligen, jag kommer bara äta nu för att jag är sugen. De här såg inte fel ut. Så jag gillar ju munkar förstår ni va? Jag har ju mina favorites så det är ju de vaniljfyllda munkarna. Ja just det. Vad är du snygg på? Alltså de är ju också... Jag kan äta allt här. Alltså jag... Det är ju 4 för 46. Så jag ser ju... Det är någon som talar till oss här att vi ska ha 4 stycken. Ja. Ta en choklad. Ja, de är helt så här... Ja. Gojsiga, glansiga. Ja, glansiga. Jag gillar när det är glans. En rosa. Nej, fan. Vill du ha en rosa till dig? Ja, ta en rosa. Klart kameran också ska få unna sig lite, eller? Ja, det är ju uppe med frostis. Baka 30 maj. Who's calling? Yeah, the bread is calling. Tack. Vi tar... Det finns ju raspberry vanilj nu, där. Ja, det är bra, tack. Här har något litet barn haft kul. Gott här och bara, ta en till. Ja. 2 styckna egentillverkade av Ica Maxi, skagenröra. Alltså jag har sett fram emot det här i 10 veckor. Jag har sett så mycket om det här reklamgrejer. Jag älskar med Smash, men jag har inte kunnat äta på 10 veckor. Nu äntligen, och Polly. Fuck vad gott med Polly också. Yes. Du vill inte ha, det finns ju extra cheesy. De är ju smala. Alltså de här är ju, gillar de här? Ja, jag vet inte, gör det. Alltså det här är, de är starka. Jag tycker de här är goda. Då tar vi en sån också då. Jag har aldrig tänkt på det, men det är ju billigt. 32 spänn för en kladdkaka. Cheesecake. Okej,
Okej, det är fan igång. Hejsan, jag skulle vilja beställa 2 styckna pizzor. 2 styckna pepperoni pannpizzor. Yes, 10 minuter. 10 minuter, jag är där. Grymt. Okay, hej. King Kong. Vi uppgör dem på 2 såna här racker också. Ser ju riktigt schysst ut. Ser som Jönköpingsåsen. Alltså... Jävligt gott. Alltså, kolla på det här. Alltså, det är så mycket ost. Oh, jag bara, sänk på lite extra ost. Jag däffar till 10 veckor. Okej. Ja, men det är bra. Nu ska vi sätta oss i bordet och bara äckla oss. Vi ska vara så äckliga, snuskiga. Vi ska vara ett gäng grisar här alltså. Det ska vi vara. Ja, alltså, my guy. Vi har sett fram emot det så jävla äckligt. Nu sitter vi här. Vi har allt äckligt skit framför oss. Eller det är gott alltså. Det är det. Vad fan börjar du med? Jo, vi ska börja med förrätt. Det är förrätten. Du har din där. Nu är det dags för lite skagenrörs mackor. Jag älskar skagenröra. Och det är du också om jag fattar det. Det är så jävla gott och det är så jävla dyrt. Det är så enkelt att bara skicka upp lite så här. Mm, alltså, yes! Absolut att vi käkade frostis förut. Men det var ju så här. Vi har inte käkat, det är inget fett. Alltså det är fettig mat. Alltså det är så jävla gott. Det var inte så att frostisen heller var så här, åh nu ska vi unna oss, utan nu ska vi få pump. Så att, alltså i huvudet nu så vet vi att det här nu ska vi bara äckla oss och bara må bra. Ja. Det här är liksom ett pris. Vad är du mest taggad på här? Alltså det är nog pizza. Det måste vara pizzan. Ja. Du är ju sån här quick eater som, jag är mer av en slow eater, men ja. Jag ska ändå försöka. Jag kommer hoppa på pizzan här nu. Mm. Oh! Vilken kudde. Ja, vilken jävla kudde. Hoppas den fortfarande är varma då. Det borde den vara. Okej, börja så här. Nej! Nej! Okej. Jag gick ju bara så här. Hela husen så glad. Det var okej. Det var ju liksom wow. Mm. Men, vet du om man får en wow? Jag köpte lite sås. Men just det. Sån här. Alltså yes. Let him cook! Let him cook! Det var väldigt mycket bättre med sås ska jag säga. Just det, de skickade med sån här också. Den kan vi testa. Någon chili man gör då. Men är detta det så kallade panpizza? Ja, det är det. Jo, men jag fattar ju det. Hetta. Lite på tungan. Den här är bättre. Mm, ge mig den där. Så... Den här? Mm. Det är den grisigaste mukbangen jag har gjort. Nej. Efter alla kalorivideos. Mm. Mm. Åh, fy fan vad god den här var. Är det hur? Ja. Mm. Det är så gott. Det är som julafton det här. Ingen kan säga till mig att, nej men det får du inte göra. Det är bättre än julafton här. Ja. Okej, ta det lugnt. I said, vad är med? Let him cook! Jag ska nog ta lite mer skagenmacka, det var så jävla trevligt. Kom igen. Mm, jag går från det kalla, det varma, till det kalla liksom, fräscha. Det finns folk som inte gillar skagen då. Det finns det. Men det måste vara folk. Nej. Jag gillar det nu. Ja. Jag gör det. Har lärt sig, okej. Jag hoppar nog på en munk. Mm. Kommer jag göra det? Ja. Tja! Jag trodde faktiskt skulle rapa. Nej. Så jag blev ganska besviken. Sorry. Åh, jävla. Fundera på att bygga en sjukglass. Ska du bygga nu? Ja. Du är verkligen bara hålla på så här. Ja. Jag har ingen röd tråd. Jag äter bara. Du bara, det är jag sugen på. Ja, men. Lite sås liksom. Åh fy fan, King. Jag kommer bygga någonting här nu. Ja. Det här är en custom made glass. Vanilj av 3 vänner här. Alltså glass är nog topp 2 av det man har cravat. Jag i alla fall. Mm. Under defen här nu. Jag tror jag har cravat så jävla mycket typ godis. Eller så här... Choklad. Ja, choklad. Framförallt ja. Efter Liseberg där. Hems. Gröna Lund. Gärna du, ursäkta. Vad bra jag öppnar den här.
Jag ska lägga in den här i glassen. Ja, man brukar göra tvärtom. Man brukar ju ha glassen på kladdkakan. Aha. Du har kladdkaka på glassen. Först ska jag bara testa liksom. Hur är det? Hur smakar en sån här bit? Mm. Det är nice, men något saknas. Lite kebabsås. Nej. Lite kakor tror jag. Ja, visst. Undrar många nya finnar man kommer vakna upp med imorgon. Nej, det är sommar, det är lugnt. Jag hoppar på en munk. Gör det. Det var riktigt nice. De är så fina de här giftiga jäkla fabrikatsmunkarna. Jag undrar vad de är gjorda på. Kärlek. Mm. Det måste det ju vara. Ja. Nu är jag lite av allt möjligt här. Jag tror det här kommer smaka lite bättre nu. Mm. Munken tar ju upp här alltså. Va? Ja, den låser sig på utsidan av magsäcken liksom. Okej. Okay. Men det är lugnt, jag löser den. Alltså fettigt socker. Ja. Är så jävla gott. Det är bara ett liksom milda typ av knark egentligen. Ja. Ja. Just på ägarna. Hur gör det? Ja. Jag skiter i, jag blir vänta. Vad fan gör vi? Jag ska kudra helgen då. Ja, men i Göteborg. Ja, just det. Mm. Direkt efter det här ska vi sätta oss i en bil i 5,5 timme till GBG. Vad kul där. Världens jävla matkoma alltså. Det här blir det sista vi äter idag. Ja, 100%. Om man tar en protein bara innan man går lägga sig. Det är små kakbojar det här ju. Åh, fy fan, jag börjar må riktigt dåligt nu. Men det är så jävla gott! Pain is progress. Progress. And progress. Is pain. Ja, sa jag det. Men lägg av, vad är det som är så kul? Alltså, jag äter för mycket socker alltså. Alltså, med fossis. Joke, jag erkänner att jag inte hade lika mycket som det jag nu mot en och mer så med Samuel. Men du brukar frostis jag åt innan också. Men bryr mig inte. Och all glass som ger du. Du signar ut kring en serie här då. Alltså, ja. Öppna den här. Nej. Jag kan, jag vill inte ha. Jag kan äta mer. Alltså, men det är liksom, det är inte mycket sug kvar. Jag kan äta mer bara för att göra dig glad. Men vad vinner jag på att göra det? Alltså, ja. Och så mycket mat. Alltså, det är det. Och sen allt det här också. Alltså, jag tror jag är på typ 5 lax kals idag. No cap. Men som sagt. No cap. Alltså, det har varit en jävla resa med 10-veckors-dieten. Jag säger varje gång jag deffar att nu ska jag försöka hålla det här shapet. Det kommer vara jävligt svårt att hålla exakt som det är nu. Absolut, jag kommer lägga på mig 2-3 kilo kanske och sådär. Nu under sommaren. För det händer väldigt mycket under sommaren. Det är mycket, ja, men det är festivaler, det är fester, det är resor, alltså, ja, men det är Gotland, det är Skåne, det är allt möjligt. Och det blir lätt, alltså under roadtrips liksom, att man stannar vid en Donken eller Chop eller whatever, mack och käkar en korv. Och det är inte lika lätt att hålla i gymrutinerna. Jag kommer försöka så gott som möjligt. Och jag vägrar egentligen göra en sån här 10-veckors-diet igen. Jag vill inte göra det, jag vill kunna hoppa på en 2-3 veckors-diet och bara slimma till mig lite sådär. Om det behövs, men inte liksom så länge. Så målet är att hålla det här nu. Har du några ord att tillägga? Nej, men exakt, det är inget mer så här bulkar och sånt nu. Det känns inte som att det är så jävla effektivt egentligen. Nej, jag vill main gaina. Precis, main gaina. Du vill ligga på maximalt ett litet överskott kanske under vintern för att bygga det där extra. Men som sagt, alltså om man håller på att bulka upp sig, vissa funkar det, men det blir bara jobbigare att deffa sen. Ja. Jag har bulkat deffat och nu har jag insett det att det blir ingen mer bulk. Det blir inte det. Nej. Det blir main gaining, det blir ett litet kaloriöverskott. Men jag ska försöka fortsätta med cardio framförallt. Man blir verkligen en alltså, hälsosam människa under ett x antal veckor. Och sen bara släpper man loss resten av året. Det är helt sjukt, för alltså, det är så här, jag är vanligtvis sjuk väldigt ofta. Mm. Men under den här dieten nu, jag har sovit så jävla bra. Förutom de sista 3-4 dagarna av någon anledning. Mm. Men utöver det, jag har sovit sjukt bra. Vaknar upp, känner mig utvilad. Jag har inte känt mig minsta sjuk någonsin. Hade jag käkat sånt här. Inte kanske dagligen då, men mer ofta under de här 10 veckorna. Då kan jag garantera att jag har varit sjuk i alla fall en gång. Kanske 2 eller 3. Så hälsomässigt så känner jag mig bara bättre, lättare, skönare och friskare. Så det är jävligt nice. Jag kommer nog bara försöka fortsätta. Dagar inte sker något speciellt där det inte är liksom med någon grillkväll, någon festival eller alltså du fattar. Man har... Vi ska fortfarande kunna ha kul. Ja, vi ska kunna käka bapp. Vi ska kunna käka det här. Men inte liksom en vanlig dag. Då kommer jag käka lite och hålla det så. Jag hoppas att det här på något sätt har inspirerat lite. Verkligen. Och om det inte har gjort det så är inte det hela världen heller. Det jag hoppas man kan se det som underhållning också. Jag är jävligt stolt och nöjd ändå. Vad jag gjort på de här 10 veckorna. Jag tycker det är jävligt kul. Och Adrian har ju hoppat på mig och kört
den här dieten med mig sista månaden, skulle jag ändå säga, sen du flyttade hit. Mm. Så det har varit jävligt roligt att göra det tillsammans med någon. Och det är väl ett tips till er som vill göra en diet, att försöka hitta någon som... Så här, det krävs mycket pannben att göra det själv. Jag har gjort det själv. Men kör man med någon eller mot någon, då kan man, det kan man vara bra ibland att nästan styr upp som en liten tävling mot sina polare om vem som kan göra det bäst. Eller bara att man pushar varandra och gör det ihop. Och det är väl typ så vi har gjort. Alltså, exakt. Du, jag har ju fått dig att köra en jävla massa cardio nu. Gud, ja. Och promenader som jag tvekar på om du hade gjort annars. Nej, jag har inte gjort det. Alltså jag låter ju som en riktig mes liksom. Jag tror inte det. Det är lätt när man är själv och bara såhär, varför gör jag det här? Jag måste inte göra det, jag kan göra något annat istället. Så mm. det blir att sätta sig själv i en situation där man typ lovat, inte bara sig själv men någon annan också. För ibland kan det behövas. Och vi har varit ärliga med varandra. Jag har kommit till dig som bara, fan. Jag tog en ruta choklad igår. Och då har jag skällt ut han. Då skällde du ut mig och bara, fuck it, jag går ut och tar en promenad mitt i natten. Det är, ja, man får ju tycka och tänka om man vill om det liksom tankesättet. Men det har funkat bra för mig i alla fall. Ja. Nej, men det har varit, det har varit kul, det har varit roligt. Och återigen, jag tycker det är jävligt roligt att kolla vad man kan göra på x antal veckor och månader och sådär. Tack för att ni har kollat. Det finns en video ute på Instagram också, en transformation-video. Så ni kan kolla på, kanske lite andra vinklar och flex och så vidare. Från passet. Sampo vet på Instagram. In och följ jättegärna. Kolla senaste reelen. Så hörs vi och ses. Mycket roliga videos kommer här framöver också. Så det kommer bli fett. Mm. Det vill jag. Så jävla taggad på den här sommaren. Det kommer bli fucking nice. Ja. King Kong!